och välkomna till The Forest. Hejsan kära tittare, hur är läget? Med mig är det bara bra, tack så du frågar. Ja visst, hej hej. Ja, snälla de här som frågar, det var väldigt trevligt och välpostrade. Ja, det är som alla youtubers som bara, hey, sorry, how's it going guys, I'm PewDiePie, säger alla. Ja, alla säger PewDiePie. PewDiePie. Vi har flyttat iväg oss lite här som ni ser på den här röda ploppen på kartan. Du kan vara röd plopp. Vi bodde längst ner i den här viken där. Där har vi våran bas. Men vi ska bygga en ny bas här ute i en pöl. Mitt ja, i skogen. Det sög som fan det förra stället. Vi ville inte vara där. Nej, vi har varit på attackerade hela tiden. Fick inte göra något och de hade sönder våra grejer och höll på. Jävla grannar vi hade. Ja, de var riktigt dåliga. Vi får ringa Robert Aschberg. Ja, det blir grannfejden. Ja. Vi bor granne med ett par kannibaler. Kan du hjälpa oss? Ja, precis. Jag fattar att du inte får käka grannen. Säger han. Ja, det säger han. Dum i huvudet, eller? Det är Robert Aschberg, då. Det var jättelikt. Ja, vi svarar det. Om Aschberg, om du hör det här och behöver en stand-in någon gång så är det bara att höra av dig. Ja, men just det. Ring DDG på 333, 555 är det ju. 555-123-DDG. Så är det, ja. Ja, det, fan, det var du. Jag tänkte så här kommer en kannibal. Kannibul. That's a me. Gick du att kasta ner dem? Ja, för fan. Vart det här är... Kötta på det. Ja, de kom inte så långt. Men vi får hoppa ner där sen och kasta ner den sista biten. Precis, vi får ta två steg och kasta ner dem. Ja. Om vi inte bara puttar ner en hel vagn där. Ja, det hade man ju också kunnat gjort. Fast då måste man skjutsa upp vagnen. Ja, det är sant. Ja, det vill vi ju inte. Bättre det här, mycket bättre. Ja, det tror jag med. Jag menar, det är ju bara dutt, så har du kastat dem. Jo, precis. Vilket jävla hus vi ska bygga här. Oj. Det ska alltså bli en platå mitt i vattnet. Ja. Jag är ju sugen att... testa göra sån här trähus också. Ja, såklart vi ska göra det någon gång. Bara för att få göra en sån. Och då kanske jag äntligen får använda de här repen som jag konstant har fullt av. Men det går ju i linbana, det är ju rätt coolt faktiskt. Det kanske jag vi borde ha här uppifrån. Jag såg en på YouTube som körde det här i, han hade någon sån här creative mode och någon slag, eller mod. Och han gjorde en linbana från snöberget, högsta toppen på snöberget ner på marken. Det såg ascoolt ut. Åh jäklar. Vi borde kunna ha en linbana här, bort till andra sidan pölen. Ja just det, det är coolt. För det är ganska, jag var lite, fan jag höll på att fälla trädet på mig själv. Det borde ju funka, kanske går åt asmycket rep, men det är coolt. Ja det är ja, precis, det är frågan hur långt man kommer på ett rep, hur långt är ett snöre? Ja, ja hur långt är ett snöre egentligen? Det finns faktiskt... Standardmått. Ja, det liksom när det kommer så här, över en viss längd eller tjocklek eller vad det är, då kallas det inte snöre längre, då är det rep eller något sånt där. Och under... Men det måste vara tjockleken. Ja, precis, det borde vara det. Och under det så är det typ tråd, det är något sånt ja, där. Ja, exakt. Så att det finns faktiskt längd på ett snöre. Men vad kommer efter tråd? Hönan eller ägg? Ja, vilket kom först? Tråden eller rep? Ja. Jag hade önskat att det gick att fälla ett trä på ett annat, så det är också själv. Det där var bra. Ja, ah, det vore grymt. Värsta chain reaction som spelet kan lägga sönder om man gör det mitt i skogen. Ja. Hur många logs skulle vi ha? Jag kan gå ner och kolla. Det har nog inte jag tittat faktiskt. Nej, jag går ner och puttar ner lite logs här och sen... Jag tror att det var typ 62 kanske? Ah! Ja, vi har... Nu. Får ramla ner. Jaha. Vi har rätt många. Vi kanske har en 20 i alla fall. Ja, det bör det vara. Fan, det ser ut här. Det är så jävla roligt att det är fysik på det här och att det funkar. I multiplayer också. Ja, ja. Ja, för det har ju vissa spel lite problem med. Ja, typ alla. Ja, typ. Ja, men det här funkar ju skitbra. Och den där flotten har vi så att vi kan hoppa ut på flotten med stockarna på axeln. Ja, och sen dutta dit dem på bygget. För att vi kan inte simma ut. Vad händer om du går ut i vattnet med stockarna? Ja, det händer ju ingenting. Man väger lika mycket. Eller ut i vattnet, då ramlar de ju bara. Ja, man tappar dem. Precis. Aha, men nu okay. Kan jag nog... där, ja. Nice. Hur många var det? Då
totalt. Aha, just det. Jag ska kolla. 50 tyckte det stod. Jag ska se. Hoppa upp den gubben! Snurra den jävla gubben! Jäklar, vad arg. Ja, men han vill inte hoppa upp på... Dags att dra igång den lilla bandspelaren i inventoret här. 56! Mm. Och jag måste äta lite choklad här, märker jag. Eller har jag... dried meat. Jag tar nog en liten snack här, ja. Härlig lunchen man fick helt plötsligt. Ja. Lite ny energi så här. Och här ligger en... här ser... mäkta otroligt ut. Ointressant ut. Nej, det är en stock, förstår du, som är i luften här, som sakta, sakta bara glider neråt. Den hänger helt... Jag fällde trä ut över kanten här. Jaha! Ser du den här? Ja, där, jag ser den! Ja, den åker jättesakta neråt. Kommer den, nu ramlar den. Nej. Den, den ser skitroligt ut. Ja, jag såg den. Den är lite dum i huvudet. Men det ligger massa stockar där nere ju. Ja, nere i lite vattnet. Jag tror de blir svåra att plocka upp. Ja, just det. Kanske får göra det från flotten. Ja, precis. Jag tror ju det är ett tvåmansjobb. Ja, precis. Det är möjligt att det... Det är som alla som jobbar på vägen. Så har man 5 killar som står och tittar på en som jobbar. Ja, precis. De håller utkik. Just det. Utkik heter det. Ja. Jag skallar ner det här trädet. Faktiskt. Ja, det är bra. Slår in huvud i stocken varje gång jag slår. Är det en lag på att 5 män ska titta på en sista man då som... Ja, i någon kommun är det där. Så finns det sådana regler. Ja. Så minst 5 män måste titta på en annan som jobbar. Ja. Varför går inte det här trädet av? Du är dum i puve. Det kanske var för att jag skallar. Det kan det vara, ja. Faktiskt. Det är inte då helt då blev omöjligt. Du träskalle! Ja! Och hopp! Nu är det 18 av 56. Så att nu är själva toppen byggd. Och nu är det allt som byggs här hädanefter är ju bottenlagret. Ja, precis. Till maken. Vilken närmast. Om du tar så hugga så nära som möjligt. Ja. Vi ser hur lång tid det tar innan vi får nya träd här då. Ja, alltså det är inte så långt innan när som behöver. Nej, det är det ju inte. Vad sa du? 18 av 56? Ja. Ja, det är ett par stycken kvar. Men det finns ju rätt många färdiga redan också. Ja. Typ 10 eller något i alla fall. Men det ska bli jättefint det här. Och sen när vi byggt det, då har vi faktiskt 2 grottor att gå in i som vi inte varit i. Ja, som vi har hittat på kartan, ja. Eller hittat på kartan som vi har hittat. Och är utmarkerade på kartan. Mm, precis. Vi hade... Precis bakom våran bas. Ah! Hej! Hej. Det var inte meningen att jag skulle hit. Då kan jag kasta lite logs. Du får Skyrim hoppa upp. Ja. Det är fan bra att kunna göra det. Ja. Så här man. Bara spassa lite. Man får sig hitta rätt. Alltså, ibland så... Där. Man bara där. Tog spamma mellanslag. Oh, det var nära! Ja, oh, jäklar vad nära då. Fast nu kommer jag längre ner. Det var en bra vägg här alltså, eller? Ja, det var väldigt nära att jag kom upp där. Ja. Där! Kom du upp nu? Got it! Ja. Det finns en liten spets här. Där jag står. Aha! Ja, du alltså, hoppar ner helt. Ja, okay. Ja. Alltså, det är massor med logs här. Ligger dumt från vattnet. Ska vi... De låg till höger här. Tur. Jag kör båt så kan du bara ta med dig 2 åt gången. Ja. För lägger man dem på båten, då antingen ramlar de av eller så välter skiten. Aha. Flotten? Flotten, ja. Jaha. Vi har fiskar här. Där är den gula pluppen. Typ. Nice. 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 Så. Det här blir så jäkla bra. Det här gick ju rätt smidigt ju. Ja, det var det så här jag tänkte från början. Men det var ju så... Åh! Det går ju snabbare om man gör samtidigt då. Men ja, vad fan. Ja, vad fan. Vad fan. Och med det här... Oj. Kommer du upp här eller? Simmar.
är under. Nu är jag uppe. Där, de där är long gone nu, eller? Nej, de är här bredvid. Ja, där! Sweet! Så jävla snabb att vända om med stockarna. Det är så konstigt när man kör det här i VR, för det finns en VR-funktion på det här, som man kan köra med Oculus. Ja. Det är så jävla konstigt när man ser de här två stora stockarna vid axeln. Ja, just det. Ja, men... Men for helvete! Det gick bra ändå, va? Jag tror jag fick dit dem. Det tror jag med, faktiskt. Ska se hur mycket det är kvar nu då. Det är 32-56, fan. Vi börjar närma oss. Ja, det är typ 7 kanske är kvar. Men sen vet jag inte hur man gör väggar på skiten. Vad? Fast jag får inte med. Nej, det är jättedumt. Jag måste springa med här. Ska du bygga en stol på den här så kan du följa med. Sitta med stockarna på axeln. Nu får du med. Ja, det är bra. Ja, för det här är inte många till träd vi behöver efter det här. Nej. Kan man fiska? Ah, ja, med spjut. Ja, ah, inte med fiskespö. Jag tror inte det finns fiskespö. Nej, jag tänkte kanske inte lika rogivande med spjut. Jo, har du inte sett Castaway med Tom Hanks? Han är expert. Jo, det har jag. Vi, 16 till behöver vi. Och så ligger den här mycket. Så 15. Ja, fan bra. Jag ska ta den här, jag fixar den. Nej. Nej. Man kan inte hoppa upp på den här jäveln heller. Nej. Just det, så gjorde man. Okay, jag knuffar den med flotten nu. Ja, det är bra. Så. Det ligger två till här borta. What? Det ligger fyra här. Där, ja. Så. Just det, backa gjorde man så. Du kan ju köra rätt igenom den här egentligen. Ja, just det. Så. Jaha, här hade vi en sån där. Och vad bra, då har vi utkikstorn precis här. Det kan man säga. Utkikstorn, ja. Det hade vi tänkt på. Det, ja, det hade vi. För den där såg jag när jag markerade ut här mitt i natten och var kolsvart. Oj, oj, oj. Där, så. Ja, då får vi åka och hämta nu. Nu är det... Det är svårt att hitta den här jävla ikonen. Vart fan är den? Jag såg den när jag var under vatten. 45 och 56 och 11 kvar. Det är ju typ ingenting. Nej, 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 nej. Det är nej, mindre nej, än 10. Nej, nej, nej. Så jag provar att hoppa upp här igen lite. Det är mitt... Mindre, 11 mindre än 10. Lite osäker på vad jag sa. Ja. Faktiskt. Så, nej. Vad är det här? Här ligger en stock och chilla bara sådär. Ja, chillstock. Och vi hugger lite längre bort åt, mot, bort åt andra hållet. Där, okej, okay, ja, vid dig, ja, det, jo, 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 ser du, jo, jo, ser du, jo, ser du, jo, hoppa, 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 ha, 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 sådär, det här kanske vi kan, ja, det var det nu, timmer, jag är rädd för att telefon i huvudet när jag inte såg den, nej, jag måste dra på radiolan igen här, ja, jag blir så trött i armarna. Ja, det går bra med rockmusik då. Ja, det gör det. Då blir man pigg. Man får ny energi. Det är som att äta en... Vad är det här? Snack! En snack, ja. Det restores ju också. Restores också. Energy. Det restores också, ja. Ja, det gör det. Så combine... Vad snett jag skärper träna idag, fäller. De blir inte alls raka. Här borta ligger det stockar. Det här var rätt trevligt att kasta ner de här. Ja. Ska vi ha ett hus på den där sen? Var inte det så här i alla fall om man börjar med vägg eller typ mur. Ja, för jag tänker vi måste kunna sova på den där och spara. Ja, för fan. Vi kanske bara kan göra någon typ av säng. Ja, jag vet inte om man kan det. Det kanske man kan. Hoppas det. Ja, för vi behöver ju inte ha ett hus. Nej, nej, det behöver inte. Det är ju bara sängen jag tänkte på. Är det, vi behöver ju egentligen inget ställe liksom där vi har typ logs och sånt heller. Nej, det för behöver vi inte. Vi är ändå alltid ute på äventyr. Ja, precis. Sen har vi tre... Så. Har du suttit ner någon logs? Ja, två träd tror jag.
liv. Nu kommer nog det tredje. Jag tror vi har så det räcker, räcker nu. Ja, precis. Jag hämtar här borta. Och... Aj, jävlar. Det knäckte jag knäskålarna. Ja, nu knäcker jag nacken på dig! Snyggt! Det kommer två logs efter i hjärtat. Ja. Jag tappar en. Eller ligger kvar en där uppe med även. Ja. Kanske räcker kan... det då. Nej. Nej. Men det går bra det här. Kan jag gå på dem? Nej. Ja, nej, nej, man kan inte. Eller kan man? Ja. What? Mind blown. My god. Du hade bara kunnat ha lagt såna här och bara gått på dem. Ah, ja, för de rullar ju inte. Nej, nej, precis. Det är svinbra är det. Blir det kväll nu eller är vi bara i skuggan? Det blir kväll. Vi har hållit på jättelänge här ju. Ja, ah, det har vi faktiskt i och för sig. Vi hade precis sovit när vi började. Mm. Bara dra upp någonting, något att sova i. Eller ja, sova slash bara och någon lampa där ute. För där gör ju ingenting att vi har belysning. Nej, det tror jag inte. Det blir nog bra. Ja. Så där så hämtar vi lilla flotten. Nice! Kan jag köra in i de här? Jag kommer att... Så nu har du väg här. Ja, exakt. Det är skitbra. Då tar vi här längst bort då. Men du kan... Nej, vad fan då? Men du kan parkoura lite. Och får jag... hoppa på rullande stockar. Fan. Och så tog jag den jag stod på. Ja, det är lite dumt. Ja, det var väldigt dumt kan man säga. Jag kan ju... Ja. Jag kan hämta det med båten. Hopp! Men vad fan då? På det. Hopp! Det är sladdrigt ibland. Nu är bara en kvar! Jag kommer inte upp! Ja, där har den! Den är klar, Softis! Aha! Då ska jag sätta ut mina favoritlampor. Ja, sätt lamporna där, det blir bra. Jag tänkte titta på custom... Custom... Custom building? Här har vi custom walls. Custom building? Åh, titta! Det markeras direkt när jag tog custom walls. Då körde du på hela skiten. Va? Gjorde det? Ska vi ha väggar överallt nu? För jag kan trycka ut det. Hur runt om ytterkanten här? Hela ytterkanten kommer det vägg. Men då måste man kunna göra dörrhål och sånt i den, antar jag, hoppas jag. Oj, vi tittar. Jo, men det är väl sån här man gör hål, custom... hole cutter. Ja. Man provar får ju se vad det kostar då. Ja, det kanske... är en wall width door. Men den borde man kunna sätta på väggen. Det kanske, ja precis. Det är det jag tänker för... Men jag tänker också. Ja, för den fäster sig liksom inte utan... Väldigt ja, men vi testar. Basic wall, nej det var inte basic wall. Det var, fan, det här är custom walls där. Oh! Ser du nu då? Kostar det här då? 5! Jag hade 5 styck. 1, 2, 3. Det är 5 stycken, precis. Och så sitter man på R på den, då kunde man göra någon sorts hål. Det är 10 log, eller 10. 50 logs går åt. Titta, dörr! Ja. Då kan man simma rätt in i dörren, tror jag. Ja. Det är bara att hoppa upp här. Vad är det här då? R? Ja, det var det jag tryckte på. Och så fönster kan man göra på alla. Så kan just man göra en dörr här också. Men lampan, den står kvar här i väggen och lyser. Det är lite coolt. Och lampan, tog du bort min dörr, din jävla? Ja, det kanske jag gjorde. Mm-hmm. Jag sätter upp de här lamporna. Kan du sätta ditt 2 pinnar på den här lampan? Du går och griper. Ja, det gjorde jag! Så skitroligt ut. Fan vad dumt. Nej, men jag tänkte göra de här lamporna innan vi bygger väggen eftersom de verkar kunna sitta i väggen. Exakt. Nu ska vi titta om vi kan göra en säng på något sätt. Ja, det är väl nummer uno. Ja, det verkar inte vara något... Small bed! Ja. Titta här. Var ska vi sova då? Här kan vi sova. Ja, absolut. R. Nu blåser det. Är det då? Det var rep 4. Är det kaninhud? Oh, jag hade du, bara jag en. Har alltid velat... Vad fan kommer en gås här? Jag har alltid velat göra en... En kaninhud? Gås.
En kaninfälla. Ja, just det. Har jag velat göra. Så om vi... De hade jag glömt. Nu är det jättemörkt här. Jag behöver några pinnar. Ja, exakt. Pinnar behöver vi. Och då... ska vi göra en kanintrap här någonstans så kanske springer in en jävel. Så ska vi få den jävla huden. Ja. Ja, du hade ingen, eller? Nej, inte kaninhud. Jag hade en. Jag har deer skin, boar skin. Ja, jag hade creepy armor kommer. Oh. Fäll din lilla pinne. Så. Pinne. Så där, nu har jag pinnar på mig här. Ja, jag ska också fixa. Fyra pinnar. Fyra pinnar! Jag tror det här kommer bli coolt. Ja, ja, lätt. Det är bara det här svåra med att faktiskt komma upp på den. Ja. Ja, det fattas tre hudar. Ja, precis. Och det är kanin, va? Jag vet faktiskt inte vad det är. Men det, vänta nu, det står väl. Nej, det gör det inte. Men det är väl en ikon, och det är därför jag satt var kanin. Ja, nej, jag vet inte vad den betyder. Men det är mycket möjligt, för jag har för mig att jag har dödat en kanin. Okej. Mm. Men jag tror att vi får fortsätta med husbyggandet nästa gång. Ja, då bor vi på ett nytt ställe. Nu hittar jag inte, är du? Här är jag! Det var allt för idag, tack för att ni har tittat! Ni får jättegärna lämna en tumme upp och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon! Bye bye! Hejdå!